Det här verkar inte bra. Han var lite och svart, konstiga kläder och hon i pass som en gay. Jag sa jag inte går och sa vad fan är det du vill. Var snäll och gay när han drar. Han sa vänta en stund, jag har hört att du spelar. Vi kanske kan göra en deal. Jag sa var vill du komma. Han vände på kappan, dansade ett steg och försvann. Leende satanist. Jag förblev stående på bilden. Leende satanist. Jag förblev stående förvirrad. Och plötsligt hördes konstiga ljud på gitarrlådan. Konstigt här och sånt. Så säger jag Thank you.